Det tror jag inte. Jag tror att man säger att man mår bra. För att man vill att folk ska tro att man gör det. Men innerst inne är det bara en lång korridor, ändlös korridor av kaos och mörker. Och jag vet hur det känns. Jag har varit där. But then I met Jesus. Jag kom det där sakrala. Nej, jag har inte mött Jesus. Men en dag ska jag göra det. Vad var det som jag komma till egentligen? Jo! Jo, men jag mår ganska bra. Det var det jag skulle komma till. Men det har inte alltid varit så. Nej, men det här är en hälsning från en annan tid. Det här är en hälsning från 2011, tror jag. Bodde på Tjurbergsgatan. Och ja, men det var väl en ensam kväll. Det var väl en jobbig period. Det var väl jag satt där i den här mörka lägenheten, helt tom på självförtroende. Och men det som är intressant, det är att jag gjorde planer. Och det här är de planerna. Den heter Utkast till ett brev. Nu när du har sagt hur du tänker, det var inte speciellt intressant. Vill jag skicka några rader från tippen, från högkvarteret Greta Garbo. Jag hör en kräftskiva nere från gatan och silltrutar uppe från taken. Ibland längtar jag ut i Europa, men jag åker inte ensam in. Har jag sagt att jag ska flytta till hösten, 300 meter åt öster. Jag ska sitta på balkongen när kvällen kommer. Jag ska spökskriva dikter åt kungen. Och jag ska öppna som ett tvårumshotell, där du kan komma och gå som du vill. Och kan jag så slänger jag bort allt jag har och bara spara en fast telefon. Ingen ska se mig gå ner mig. Tillbaka. Jag guppar ingen herrelös båt. Ett vinslag för luftens skapel. Ingen ska se mig gå ner, men jag aldrig ser mig så. Som håller sig i tiden, lämnar ingen dröm, bara dröm. Nej, vi har ingenting här uppe i diken, och vi jagar sända in i sömnen. Jag ska måla med gouache och akryl den tavla som jag alltid har tänkt mig. Ett svar på alla tänkbara frågor, sen ska jag hänga den över i min säng. Sa jag att jag har min förtröstan i Jesus och den helige ande. Jag läser böcker som jag borde ha läst, och jag lyssnar mest på Jimmy Rogers. Och jag skiter i att svara när det ringer. Det är ett långsamt sätt att bli ensam. Jag retirerar och är snart tillbaka på gatan där jag lärde mig gå. Men gå ner mig, jag kommer tillbaka. Jag kommer.
var ingen herrelös båt. Ett vingeslag för luften och skaken. Ingen ska se mig gå ner, men aldrig se mig så. Jag ska hitta dig igen längs med vägen innan jag fyllt mina 40. Jag gör plats på min nya balkong om du vill odla din Hungarian hot wax. Och när jag möter ensamheten i trappen, då ska jag klä den i byxor och skor. Och jag ska ringa mina vänner igen och vara nykter nästan varje kväll. För ingen ska se mig gå ner mig. Jag kommer tillbaka. Här guppar ingen herrelös båt. Ett vingslag för luften och skaka. Ingen ska se mig gå ner mig. Aldrig se mig så. Ingen ska se mig gå ner mig. Aldrig se mig så. Ska se mig, gå ner mig, aldrig se mig.